Okej. Jag sa häromdagen, eller i förrgår, att det var någon som hade ringt min hyresvärd och sagt att det livat i lägenheten och att det är något bråk och så här. Och jag fick ett samtal också igår där någon hade ringt en gång till. Så det här är andra gången på mindre än en vecka. Och jag vet inte riktigt varför man vill ringa och se någonting sånt som inte stämmer. Alltså det är helt onödigt. Alltså varför förstöra för andra? Har du inget liv, du som sitter där och liksom ringer min hyresvärd och hittar på massa saker? Det är, alltså, vad tjänar du på det? Alltså du tjänar ingenting på det förutom att förstöra för mig. Så lägg ner med att hålla på och ringa och sprida falska grejer. Det är... för att det här stämmer inte liksom. Det är... Jag festar aldrig, jag dricker aldrig. Kanske cider ibland, men alltså det är aldrig livat. Det är... Ibland kanske lite hög musik, men så länge man har det under när folk är vakna så, är det, så får man ha det. Det är inget olagligt. Så snälla, lägg av och ringa min hyresvärd. Det är liksom helt och hållet onödigt. Och om, alltså, jag har fått reda på att du har ringt med privatnummer alltså. Och uppgett Pontus som namn, vilket är väldigt fegt, för att det verkar vara en person som försöker skylla det här på att det skulle vara verse på, ja, skitom. För att han heter Pontus och då liksom, ja. Så om du är man så kan du ringa. Så kan du ringa med ditt riktiga nummer. För att varför skulle man ringa till störningsskolan eller hyresvärden med privatnummer? Finns ingen anledning till det. Så att snälla, det räcker med de här ringningarna, busringningar eller så här ringningar till hyresvärden. Det är helt och hållet hopplöst. Och om du fortsätter så kommer de nog anmäla dig. Eller polisanmäla, ingen aning. Men sluta ring, det räcker nu. Nu.